efter år av terror mot ett folk som bara försöker leva. Förklara varför vi står här idag. Jag trodde faktiskt att det redan var gjort utav akten. Eller så gör de som Magdalena Andersson och pratar om Israels rätt att försvara sig. Den rätten existerar inte! Länge leve! Palestina! Jag har det inte! Länge leve! Palestina! Länge! Hurra! Vänta! Natika i ansvaret! Hurra! Vänta! Natika i ansvaret! Hurra! Palestina! Natika i ansvaret! Hurra! Natika i ansvaret! Hurra! في فلسطينيا